allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra ytterligare en test med massa nytt smink. Idag på dagens agenda har vi bland annat Linda Hallbergs nya produkter. Vi har ett glowpuder från Laura Mercier som jag köpte för typ en månad sen och inte har kommit till skott än. Jag har Pixies nya lilla quad med glitter. Där. Sedan fick jag hem de här så sent som för typ en timme sen. Nu ska vi se om jag får inte upp riktigt alla. Det här är alla Buxoms nya Pillow Pout Creamy Plumping Lip Powders. De har jag, och de har jag som sagt i alla deras färger. Så det ska bli jättekul att hitta en färg som matchar. Jag har en Maybelline bronzer, jag har ett glow kit och ett blush kit ifrån Kix Beauty. Jag har lite Physicians Formula, jag har massor. Så det blir en fullspäckad video, den kommer antagligen bli ganska lång. Så buckle up, och nu tycker jag helt enkelt att vi kör igång. Det första som jag tänker testa, det är något som jag har fått av min kompis Louise. Hon har testat den här en gång, men jag fick den av henne för att hon kommer inte använda den. Det här är L'Oreal's Unbelievable Brow. Och det här ska ju vara en typ av dupe, eller vad man ska kalla det för, Wonder Brow 2. Deras sådana här, så. Och den kommer liksom i en läppglansapplikator, och sen stavar man sin borste och målar i sina bryn. Och jag gillar ju verkligen pomades, krämer och sånt här för att göra ganska sharp och ganska stora bryn, och det är precis vad vi ska göra idag. Så jag tar en snedskuren pensel, och idag tänker jag att vi kan använda det här. Det här är Linda Hallbergs 333. Och sedan börjar jag fylla i mina bryn precis som vanligt, och så ska vi se helt enkelt vad jag tycker om den. Första intrycket är väldigt pigmenterad, väldigt lätt att jobba med. Behöver väldigt lite, alltså väldigt lite går väldigt långt. Väldigt fint ser brynet ut, jag tycker att det är en bra färg. Den är inte riktigt svart, men den är väldigt mörkt, ganska varmt brun. Det värsta som finns tycker jag är svarta brun som är mot det blåa hållet, för att det passar verkligen inte min underton i huden och kroppen och du vet sådär. Men det här ser jättebra ut, så den där tyckte jag superbra om. Jag tänkte i alla fall jättemycket om den där produkten från L'Oreal. Nästa grej är också någonting till brynen, och det här är från Kix Beauty, och det är deras Fiber Brow Gel. Och jag har fått den här i två färger, det här är dark och det är clear. Jag gillar att använda en färgad, brow gel, så jag kommer spara den cleara, för att det är ingenting som jag, alltså bryngel är ingenting som går igenom super mycket i mitt hem. Jag känner att jag har tillräckligt, så jag kommer bara öppna den ena. Och skulle jag älska denna, så kommer jag spara den clearer, annars så sparar jag den till någon annan. Så jag använder alltså färgen Dark i Fiber Brow Gel Perfectly Defined Brows. Och det är 03, så jag antar att det finns Light, Medium, Dark, också Clear då. Och det är som sagt en jätteliten applikator, så det här tror jag kan bli riktigt bra. Alltså första intryck på produkten är väldigt pigmenterad, mycket fiber, jag gillar det. Har man redan ganska mycket bryn som jag har, så gillar jag att ha fiber, för de blir ännu fylligare och ännu mer bastanta. Färgen däremot är nästan lite grön på mig, eller så, jag vet inte om det är kombination med L'Oreal-produkten eller varför, men den är nästan lite grön. Men super fin. Den där kommer jag absolut att använda fler gånger. Tycker ni om mina bryn? Jag tycker att de ser bra ut. I really like it. Sedan har jag faktiskt glömt bort hur mycket jag älskar min MAC Soft Ochre Paint Pot. Så jag har använt den här flera dagar igen. Jag har använt min P. Louise Eyeshadow Base väldigt mycket. Men wow, vad bra den här är. Jag har bara lagt den på ögonen, inte satt den och ingenting, utan den är vad det är. Nu ska vi gå vidare, och jag tänker att vi hoppar till ögonen. Och det här är någonting som jag har glömt bort dem typ, trots att jag var så himla taggad, men idag är dagen. Det här är två stycken paletter ifrån NYX, det här är Off Tropic, och de heter väl något olika. Hasta La Vista och Shifting Sand. Och Hasta La Vista är så här färgglad, ni ser ju, amazing. Och sedan är det, nu la jag lite där på marken. Och sedan är det då den här, det här är Shifting Sand, och den här är också färgglad på sitt vis, men lite mer nedtonad. Så jag kommer nog doppa lite kanske i båda, eller så, jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men jag tycker bara att de här ser så himla fina ut, jag är jättetaggad. Jag gillar också formatet, de är inte speciellt stora, de kommer vara lätta och stora, de är väldigt färgglada, det går att se vad det är för någonting. Här uppe står också Hasta La Vista och Shifting Sands, vilket jag tycker är nice, eftersom jag ofta har paletterna stackade så här. Ibland tycker jag det är så svårt att veta vad jag har. Men jag tänker att vi helt enkelt hoppar in och testar lite utav de här. Jag tror jag ska fokusera på den här, men ändå göra någonting ganska enkelt, för att jag ska ju även lägga en eyeliner sen. Och det här är Linda Hallbergs Eternal Eyeliner, som jag givetvis ska testa sen. Men, apropå det, jag har hört om den här eyelinern från Linda Hallberg, att man måste förvara den. Först skulle man skaka den en himla massa,
för att den ska liksom aktiveras, för att den inte ska bli dålig innan man hinner använda. Vad lätt den är, alltså den känns ganska lätt liksom. Och sen förvarar jag den nu upp och ner, jag sätter den här i min ögonskuggshållare tills jag, eller ögonskuggshållare, ögonskuggsborstehållare. När vi ändå pratar Linda Hallberg, jag tar deras 304 och sedan så tror jag att jag går in med den här rosa. Superpigmenterad. Oj. Jag vet inte varför jag inte förväntade mig det, men det gjorde jag inte. Jag kör bara borsten i en sån här color switch så att vi får bort lite pigment. Sedan tar jag direkt, är den blåa matt? Nej, den var skimrig. Då tar jag, jag tar den lila, gör jag. Och sedan tar jag den här mörkare lila, eller vad man säger, längst ut. Den är lite mer plummig. Jag säger bara wow, vilka pigment alltså, de ser så fantastiska ut. Superfina färger som la sig super super fint. Jag skär ut mitt crease lite grann så att vi kan använda några skuggor till. Men jag måste säga att jag är väldigt väldigt imponerad. Men som sagt, jag skär ut creaset, sen ska vi se om vi kan leka med lite flera färger. Vi ska ju givetvis använda pixikorden, så jag tänker att vi använder den här guldiga skimriga bara som en liten bas, så att vi slipper packa på skimret himla mycket, eller glittret himla mycket. Så jag tar den här skimriga guldiga då. Super super fin färg, men den är inte jättemetallisk måste jag ändå säga. Vi ska använda den här glitterkodden då ifrån Pixie. Nu ska vi se om jag bara kom in i den här stackars packningen. Och det här måste ju vara alltså det finaste ni har sett. Kolla vad fin den är. Jag tänkte att vi skulle använda den här som är lite smutsguldig typ. Alltså wow vad fint. Någonting som jag vet att många använder, de vill att glitter bara ska sitta lite stund, är ju setting, en liten stund, är setting spray. Och jag tänkte att jag sliter upp den här Linda Hallberg sprayen. Och det här är alltså en Face Mist Glow. Och det här är en blandning mellan en setting spray och en super återfuktande grej. Någonting som jag vill säga om den här, för det första så är det en sån här shake it, ni vet, som är lite tvåfasad. Jag har hört att den här ska vara väldigt väldigt dryg, men alltså ser ni storleken? Min näsa är typ större. Och det, alltså jag älskar Linda Hallbergs produkter, det vet ni mycket mycket väl. Men jag tycker att 30 ml är lite snålt. Alltså det här är en annan setting spray som jag nyligen har, eller serum mist som jag nyligen har fått. Och det här är liksom 80 ml och jag tyckte att den här var liten. Och det här är 30. Och den här är inte jättebillig, så att jag tycker det, så att den, it better be good. Men kvaliteten känns jättefin, precis som vanligt. Nu ska vi se. Uff, första sprayen kom lite. Luktar gott, kändes bra. Jag ska ändå lägga lite mer på huden sen, men jag ville bara nu då att det skulle vara lite lite kladdigt på locket, så jag kan trycka fast lite glitter. Men glittret verkar sitta där även utan ett franslim. Oh, så det får bli så. Whatever works for you, sir. Nu tar jag bara lite av den här mörklila och den stora fluffiga borsten och trycker lite uppe på kanterna så att det verkligen blir well blended. Jag gillar verkligen hur den här ögonskuggslucken var. Så nu kör en liten sammanfattning. Den här pratar vi mer om senare, misten, den kommer vi till tillbaka. Ögonskuggspaletten, det blev att jag använde den här bara som heter Hasta La Vista, den lite mer färgglada. Vi kommer komma tillbaka på den här. Vill ni veta mer om de här? Vill ni att jag ska göra en video typ kanske med två looks av varje palett eller sådär i en video och göra en recension på dem, så se till så gör jag jättegärna det. Men jag kommer absolut att använda de här mer snart, det lovar jag. Jättebra, de matta, superfina, skimriga, fina men inte supermetalliska. Och det gör egentligen ingenting, för det är inte alltid som man vill ha super bam extra metalliskt liksom. Glitterkoden ifrån Pixie är jag inte förvånad att jag tyckte om. Superfint, jag tyckte om nu att jag bara kunde ta lite på fingret för att få ett sånt här litet overspray utav glitter. Den här glittret måste jag bara visa, så kolla på det här. Nu ska vi se. Alltså jag hoppas att ni ser färgerna, det är inte säkert att ni gör det, men jag hoppas verkligen det. Kolla hollowt liksom. Åh jävlar vad fin det är, den där är min. Jo, men det är någonting i de här tror jag som är lite som en bis. Ser ni det, att det blir lite, alltså de sitter ju här. Jag kan inte bara dra bort allting. Superfint skimmer i alla fall. Den ser jag super mycket fram emot att använda. Men nu ska vi hoppa över till
eyelinern. Jag skakar den här lite till då. Det har de sagt att man måste skaka den ordentligt för att aktivera den och hålla den neråt en stund. Sedan ska den alltid förvaras neråt. Det är ganska standard för det är en fri komponent här i som där alltså all ligger, det liksom ligger inte insunket i en liten, vad ska man säga, en liten svamp här, utan det är liksom fritt i den här containern. Det är därför den är så. Här står det också då att den är vattenresistent, 100% vegan och long lasting as fuck. Så jag är skittaggad på de här. Båda de här produkterna förresten har jag köpt själv för mina egna pengar, men jag har också fått hem de här i ett pressutskick. Så det kommer kanske en liten tävling antingen här eller på min Instagram eller i min Facebookgrupp smink och skönhet. Så kika där så ni inte missar om det är så att jag bestämmer mig för att tävla utan. Men nu ska vi testa den här lilla eyelinern och jag är orimligt taggad på detta. Den heter alltså Eternal Eyeliner. Och den kommer med såna här små borststrån. Den är lite torr fortfarande, jag tror inte riktigt att produkten har kommit ner än. Men det är lugnt, jag oroar mig inte än så länge. Första tanke då, nu ska vi se, nu la jag någonting nytt på golvet. Jag ska sätta den lite så här. Den är inte riktigt aktiverad den tror jag, för den kommer ganska lite produkt varje gång. Men det kommer, det är jag helt övertygad om. Den är svart, applikatorn är jättefin. Har ni någonsin använt NYX Epic Ink Liner eller Kat Von D's, vad heter den, Trooper Liner, så vet ni att de har också såna här, vad ska man säga, brush applikator, inte liksom som en liten svamp eller vad man ska säga. Den påminner väldigt mycket om det, men jag tycker att den är lite smalare. Det är bra och dåligt, beroende lite på vad man vill göra med sin eyeliner. Det är mer bra än dåligt, men det finns vissa människor som kommer tycka att det är jobbigt för att det kommer ta längre tid. En del saker som jag vet att många gör är helt enkelt så här, att man lägger bort den så och sen sveper man och så är liksom vingen klar. Det kommer inte hända med den här för den är för smal. Däremot så kommer man väldigt väldigt nära franslinjen. Det blir väldigt väldigt rakt, väldigt snabbt och den är väldigt svart. Sen lägger det sig också jättefint över glittret. Alltså glittret är lite vid eyelinern. Om den inte hade blivit det nu så hade det blivit det sen, för glittret kanske flyttar sig lite senare liksom. Men den är svart nog att den liksom gömmer glittret, när man säger, när man målar över det. Vilket jag tycker är viktigt, som använder mycket ögonskugga. Så jättebra, men än så länge, första intryck, kanon. Nu ska vi gå vidare och se hur den gör vingen. Nu har den kommit igång ordentligt, nu blev det jättesvart på liksom bara fint. Och wow, den blir så sharp alltså. Men jag känner mig ganska nöjd med eyeliner, jag tycker att det gick ganska fort och bra. Inga konstigheter. Alla de där grejerna som jag sa nyss, det stämmer fortfarande. Jag vill lägga till en sak. Det enda som jag kan komma på som jag inte tycker om med den, utifrån min grej, är att jag tycker att den är lite tunn. Det blir väldigt lätt för att jag är van att ha lite tyngd i pennan, så att den liksom ligger lite skönare på i handen. Men det är nog bara en vanlig sak, precis som att vissa penslar är tyngre än de andra. Vi kan jämföra någonting som jag använder mycket. Sigmas borstar och Max borstar är några som jag använder mycket. Max har ingen tyngd i sig, de kan man slänga runt som ett sugrör. Medan Sigmas borstar har mer en tyngd, så att när man bländar så liksom flytta, alltså man råkar liksom inte blända fel för att det är lite tyngd. Och lite samma princip är det för eyelinern. Men jättebra, superrakt, supersvart. Och det ser ut och känns, alltså när jag bara håller på, som att den kommer sitta perfekt. Men vi ska göra ett litet test på det sen. Nu går jag och gör mitt andra öga, sätter på ett par fransar och sen fortsätter vi. Jag recappar allting i slutet precis som vanligt. Så, nu har jag satt på ett par fransar och om ni undrar så är det Thomas Sekelius collab med Swedlashes. Jag har lite olika grejer till ansiktet, men jag har ingen renodlad primer. Utan det jag har är Physicians Formula Rose All Day Oil Free Serum Brightens och Tightens. Jag har redan gjort min hudvård, men när jag var hos Cecilia på Let's Face It då, som sköter Physicians Formulas PR, så sa hon att den här är kanonbra som primer. Så därför tänkte jag använda den som det är idag. Om man inte gillar rosdoft, då är det här ingenting för dig. Det är som att hälla rosvatten i ansiktet. Det luktar väldigt gott. Verkligen ett glow har huden fått. Och spontant supertaggad. Jag ska använda den här mer, absolut, innan jag kan bilda någon uppfattning. Det är ju det här med det
Den har inte tajtat upp något än, men det har ju bara gått en minut eller så. Men däremot så tycker jag verkligen att den har illuminated my face. Och så nu kommer då den första grejen som jag tror att jag kanske behöver modifiera lite, med andra ord fuska. Och det här är Physicians Formula The Healthy Foundation Brightening Complex for All Skin Types. Den ser ut så här. Och som ni ser så tror jag att den här är lite mörk. Jag fick hem den här i två färger. Och det här är LN3. Och sedan fick jag en som var mycket mycket mörkare än den här. Och den har jag lagt i min giveaway som pågår just nu på kanalen. Så spring och titta på den videon. Det är en gigantisk, gigantisk giveaway för att jag precis har fyllt år. Så spring och kolla där. Men den här tror jag nämligen kommer att vara alldeles, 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 alldeles för mörk för mig. Och då har jag plockat fram Isadoras Foundation Color Correction. Det här är inget first impression. Åh, nu ser ni solen här. Amazing. Men det är inget första intryck i alla fall, så att ni vet det bara. Men vi ska se hur den här... Okej, så applikatorn på den här var alltså en sån här doe foot. Jag kanske kommer undan med den här färgen faktiskt. Alltså den är lite mörk, men jag kanske kommer undan med det ändå. Så mycket för mörk tror jag inte att den var. Oj, den luktar ganska illa. Men jag har ju... Oj, den luktar väldigt starkt. Men jag har egentligen inget problem med det, så länge det försvinner fort. Om det stannar kvar på huden efter att man har börjat applicera, eller liksom så, då tycker jag inte om det. Vi gör ett litet snabbt oxideringstest med, det vet ni hur jag brukar göra. Jag brukar lägga lite på handen och sedan så väntar vi och lägger på lite nytt bredvid sen. Jag har en svamp, det här är Morphys svamp. Och applicerar ut den. Jag har bara hört bra saker om den här foundationen. Alla mina influencerkompisar och andra som har testat den, vad illa den luktar, säger att den här är helt fantastisk. Så jag är jättetaggad på att testa den. Jag kan också säga direkt att ja, den oxiderar. Okej, det jag kan säga är, oh my god, det här är en av de finaste finisharna jag någonsin har varit med om. Ser ni vad fräsch min hud ser ut? Den är lite för mörk och jag kan säga direkt att den oxiderar. Det har alltså gått 30 sekunder typ. För den var så lätt att blända ut, kolla här. Vilken skillnad det är på swatchesen, alltså på så. Så att det är ett stort negativt att den oxiderar. Och för er som inte vet vad den oxiderar så är det alltså när en foundation kommer i kontakt med luften eller huden. Och den då efter en stund eller under dagen, det kan vara lite olika. Så blir den mörkare. Och det blir verkligen min. Men däremot så tycker jag, jag tror att jag kommer undan med det ganska bra. Den är liksom inte katastrof för mörk så. Den ser ju väldigt för mörk så. Men jag tycker inte att det ser så himla farligt ut. Och sen du vet med alla andra produkter, concealer och sådär, så tror jag att det är lugnt. Så jag låter den faktiskt vara. Annars hade jag som sagt plockat fram de här Isadora color dropsen. Men jag struntar i det bara för att jag vill se formen där. Men wow, vad fin den är på huden. Jag har tagit ett lager. Jag har lagt lite extra här runt hakan, bara för att jag har ganska mycket blämmor där, för att jag precis haft mens. Så wow, vad fin. Det här på, alltså jag skojar inte. Och det har ingenting att göra, det vet ni alltid, att oavsett om jag har fått grina gratis eller inte, så är det alltid mina egna åsikter. Och shit, vad fin den är. Den har en ganska naturlig finish, alltså en sån här satin eller vad man ska kalla, så den är inte riktigt matt, men den är inte heller glansig, utan den ger bara det här schyssta glowet. Wow, vad jag tyckte om den här. Jag har ingen renodlad concealer, men jag ville visa de här. Jag fick dem i tre färger, men det var de här två jag tog fram. Det här är Kix Beauty's Connection Concealer, och det här är en lite gul och en lite peach, och det här är alltså anti-dark circles och anti-dullness. Men ärligt talat så skulle jag säga anti-dark circles och anti-dullness. Eller så. Jag hade inte använt... Det här är typ mer en uppljusande. Och den här är mer för att gömma mörka ringar. Och den här är den som jag är intresserad av. Om ni tittar på mig rakt framifrån så ser ni att nu har jag lagt lite foundation där uppe, för att jag ville se hur den täckte. Men jag har ganska mörka precis i mina inre... Vad ska man säga, här i ögonvrån så är jag ganska mörk, och jag har en ganska lila underton som stör mig ganska mycket, för att jag tycker att det ser ganska trött ut. Så jag går in bara ett lite här, två, tre dutt bara. Jag vill bara hålla det där man är lila eller blå, inte överallt, inte någonting. Är du inte blå så ska du inte ha den där, utan wow! Kix Beauty is killing it på senaste. Jag har några fler Kix Beauty produkter sen, men wow vad det neutraliserade mina blåheter. Alltså jag kan inte komma över hur fin basen ser ut. Shit. Jag la lite concealer här, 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 här och under ögonen. Och det är för att jag vill ha lite mer balans i ansiktet, eftersom jag var lite för mörk. Jag har
två grejer att sätta med. Och jag vet inte om någon av dem kommer funka till det här riktigt. Det här är Laura Mercier's Translucent Loose Setting Powder Glow. Och sedan har jag Revolution Pro's Skin Finish i Luminance. Okej, nu vill jag berätta bara lite problemet då med hela grejen. Det är att jag har sett på internet att Laura Mercier är mer av en highlighter. Nu ska vi se, vi slänger ut rågen. Så här ser förpackningen ut, lika standard som deras. Men jag har hört att det här ska vara mer ett riktigt shimmer. Vi ska se. Åh jävlar. Ja, det ser ut som en highlighter. Så vi ska inte använda den under ögonen. Och då vet inte jag riktigt om det här heller kommer funka under ögonen. För det här, Luminance då, Skin Finish, det här är en highlighter. Eller en illuminator. För att det här är tanken, tror jag, att det här ska dupa Hourglass Setting Powder. Revolution är ju ett dupmärke som sagt. Åh, jag är så rädd att bryta av mina naglar. Men, ja, kanske. Den där tror jag att jag testar och sätter under ögonen. Men som sagt, ser det tokigt ut så gör det. Det är därför vi är här, känner jag. Åh, jävlar. Okej, jag har sjukt mycket åsikter nu om det här, Revolution Pro. Det här är den närmaste dupen jag någonsin har kommit till ett Hourglass Finishing Powder. Och de är ju inte sett, alltså de är inte till för att sätta ner saker. De är ju till för att finisha off det. Wow, jag har aldrig sett något som är så likt Hourglass någon gång. Det här måste jag testa imorgon, får det bli då, mot ett renodlat Hourglass puder. Men alltså shit. Det funkar alldeles utmärkt sett under ögonen, men ni ser ju fett glansig ut. Och alla längst upp hade jag kanske behövt lite vanligt setting powder. Men vi ska givetvis testa, det här Laura Mercier-pudret då. Och jag är lite rädd. För er som har varit med då på kanalen ett tag så vet ni att Laura Mercier-pudret är inte en favorit hos tant. Jag tar bara en finishing powder så här, eller en... Åh jävlar. Såg ni det där? Åh jävlar vad fint. Laura Mercier setting powder är inte en favorit hos mig. Men alltså jag kunde inte låta bli den här. Oh, masken! Look, that's beautiful. Oh my. Svar ja, det är glitter. Alltså riktigt skimmer. Väldigt små glitterkorn, men det är verkligen det i Laura Mercier pudret. Men wow, min hud har aldrig sett så fräsch ut. Jag tror fan att den här funkar under ögonen alltså. Jag älskar min bas. Jag vet inte alls hur det ser ut på kamera. Men IRL, my god. It looks, it's beautiful. Oh, mamma, mamma. Innan vi går in med bronzer, blush, highlighter. Så tar jag lite ut den här Linda Hallberg Glow Misten. Och sprutar lite så ska vi se om jag kan få se verkligen hur stor skillnad det gör. För att jag ser lite pudrig ut nu även om jag ser skimrig ut. Om det är rimligt. Jag tycker fortfarande inte att 30 ml är stort nog för att hålla med tillräckligt. Jag tror att de flesta av oss är ganska vana vid att ta så här 10 setting spray sprut. Och vara nöjda så och vet, så här, sitta så här och bara... Det ser ut som att man har gått ut duschen. Och därför så tror jag att man kommer fortsätta göra det. Även om man använder den här. Däremot gillar jag den lilla storleken. Ett när jag reser. Två när jag har den i handväskan. Allt sånt där. Och kolla nu. Kolla mitt glow. Det ökade märkvärdigt. Ännu mer om det är möjligt. Sedan jag sprutar på den här. Så att den får jättetoppbetyg direkt. Shit. I look glowy today. Beautiful. Nästa steg är bronzer och den här fick jag hem ifrån Bangerhead i inspelande stund igår. Det här köpte jag då på Bangerhead och det är City Bronzer, Brons och Contour Powder. Och jag kontorar i alla fall inte på en daglig basis. Så jag tog Light Warm 150. Man kan också köpa, det fanns Cool Light eller så. Som är liksom lite mer kall som man kan använda då för att kontora med. Jag använder Linda Hallberg borsten som vi använde nyss. Ooh, det här är en kanonbra färg tror jag. Super, den blir väldigt... Den luktar här någonting, den luktar sött. Den blir väldigt naturlig tror jag på mig. Gud, nu är det också så att nu får vi inte glömma bort då att min bas är ju rätt mörk. Och det kommer ju påverka, för att vanligtvis är jag ganska mycket ljusare än det här tror jag. Eftersom, som sagt, ljuset bedrar oss lite idag. Eller, den där foundationen snarare bedrog oss lite idag. Jag älskar den här också. Wow!
It's beautiful. Jag gillar den verkligen alltså. Shit, vad min hud ser fin ut. Både i viewfindern och i spegeln alltså. Jag ser så glow ut. Jag tror att det här är the ultimate glow alltså. Jag har två grejer ifrån Kix Beauty egna. De här har jag också fått ifrån Patricksons Communication som sköter deras PR. Det här är blush palette och det här är glow kit. Och jag fick också en bronzer från dem. Men jag ville sedan testa City bronzers, så jag tog den. Nu ska vi se. Så här ser paletten ut. Jag tror jag kommer blanda. Kanske blanda lite utav alla. Jag vill mest se. Nej, jag tar Cherry on Top som är en sån här ganska tråkig rouge som jag gillar. Och lite utav Raspberry Cupcake. Finns det olika såna här kanske? Det står bara blush palette. Åh, det här var bra. Här är en liten guide vart man kan applicera rouget beroende på vilken ansiktsfärg man har. Eller ansiktsfärg, herregud. Form man har, det tycker jag är ganska schysst. Jag tror många skulle uppskatta det. Åh, jävlar vad fin. Ni ser ju att jag älskar den här borsten. Jag kan använda den till så mycket grejer. Älskade rouget. Vi har ju glow kitet också då. Nu ska vi se. Som ser ut så här. De här har jag hört fruktansvärt mycket bra om. Alltså verkligen så bra. Så den här är jag supertaggad på att testa. Den här har varit nära att köpa själv några gånger. Och sen har jag liksom vaknat upp i min dvala och bara. Behöver du mer highlighters? Men jag fick den ju gratis så då är det lunch. Nu ska vi se. Jag kommer nog blanda. Jag kan testa nu när det är lite mörkare. Jag tar den här som heter Carefree. Som är en, det ser ut som en champagne. Som vanligt använder jag min Linda Hallberg 306. Som alltid när jag använder highlight. När jag använder highlight. När jag lägger highlight. Och damn. Helvete vad fin. Den är så smooth. Det är ingen typ av glitter. Den bländade så. Det här är den finaste budget highlighten jag har testat. Jag vet inte hur länge. Holy smokes. Kolla skillnaden då. Jag är ändå ganska mycket glow utan highlighter. Och sen bara. Alltså har ni sett någon glowigare med? Det ser ut som att jag har varit på solsemester, eller hur? Jag kanske borde börja brun utan sola mig så att jag kan ha. Vad heter det? Gud, jag är helt till mig nu. Så att jag kan ha så här mörka grejer på mig igen. Oh my god. Jag har inte ens gjort klart ögonen för jag har varit så jävla exalterad alltså. Var det allting till ansiktet? Bra! Då låser vi in ansiktet en gång till med Linda Hallberg misten. Den känns fenomenal, den här glow misten alltså. Jag ska göra klart ögonen. Jag lägger bara samma färg som jag hade här uppe nedanför. Och sedan ska vi gå vidare till läpparna lite. Okej, så jag ska göra någon typ av läppprodukt då givetvis. Och jag tänker använda någon av de här nya då. De här ser alltså ut så här. Det här är en av färgerna bara. Det här är alltså Buxoms Pillow Pout. Och det är Creamy Plumping Lip Powders. Och jag tror att det här är någon trend ifrån typ Korea. Alltså att det är K-beauty typ. Men så här ser alla färgerna ut. Några är kartong och några är inte. Och det kan vara så ibland när man får saker i press. Jag vet inte varför, men så är det i alla fall. Och jag tänkte att jag skulle använda någonting. Och jag vet inte riktigt vilken. Men den som verkligen talar till mig är Cozy Up. Så jag tänker att den kanske vi testar. Och då alltså skruvar man av så här. Och sen kommer det stå på en liten svamp och här i är liksom produkten. Så varje gång man snurrar i den här så liksom laddas den med produkt. Hänger ni med? Så vi får väl se. Vill ni ha en swatch video på alla dessa på Instagram eller här på YouTube eller sådär där jag visar alla färgerna. Så se till så gör jag jättegärna det för det är fantastiskt. Och om jag mot förmodan redan skulle ha gjort det så länkar jag det givetvis här nere. Åh jävlar vad konstigt. Gud, det är verkligen ett puder som blir, det blir krämigt på läpparna. Jag har aldrig varit med om make. Gud, vilken fin färg. Jag valde verkligen en mayfärg. Det här är Cozy Up alltså. Alltså, den, jag känner inte allt på läpparna. Det är matt som en, alltså det finns ingen typ av shine överhuvudtaget. Känns jättebra, inte ett dugg stramt, inte ett dugg obehagligt. För det står ju att de är lite så här, alltså pillow pout, förstår ni? Jag tänker lite typ att de, jag vet inte riktigt, men wow, vad det här kändes skönt. Tack så jättemycket Boxom för att ni skickade de här till mig. Love this, det här kändes superbra. Verkligen. Så som sagt, vill ni, det känns ju bra ändå att jag gillade formulan såhär på första intrycket. Om jag fick så många färger menar jag. Så vill ni ha en lipswatch-video, let me know så lovar jag göra det. Men jag tänkte faktiskt som sista produkt, den här har jag haft ett tag. Det här är Buxoms Full On Lip Cream. Den här fick jag ut av min kompis Elin när vi var i Stockholm
i januari. Var det så? Och den ser ut så här. Det här är alltså ett, nu ska vi se här, Plumping Glossy Shine Refreshing Tingling Sensation. Och jag tänkte, eftersom det här är matt då, så tänkte jag lägga på lite gloss, för att jag är ju så himla glossig. Så jag reste mig nyss upp och hämtade detta. Det här är för övrigt i färgen Dolly. Och det här är ju tydligen bästa. Åh, oh, jävlar. Åh, oh, det här är i alla fall tydligen en bästsäljande färg. Mm, inte superpigmenterat. Mm, smakar gott. Inte superpigmenterat, vilket är bra eftersom jag tyckte färgen på poutet var så himla fint. Oh my god. Jag tror att det var alla grejer jag hade att testa, eller? Jag släpper ut håret igen, zoomar ut er och sen wrappar vi upp. Jag är i chock. För övrigt så känns det där läppglanset nu när jag hade på mig det i 4 minuter typ. Det känns som att jag ätit stark mat. Att det är säkert verkligen plumpande. Jag ska se sen om en stund om jag tycker att det ger någon effekt. Alltså, det här är den bästa testavideon på väldigt många omgångar, tror jag. Jag gillade allting. Från ögonbrynsprodukterna, ögonprodukterna, min bas ser magisk ut. Ja, den är lite mörk, det ser ni. Men antingen om jag älskar den så mycket att jag får blanda i Isadoras färgdroppar, vilket är helt okej. Gud vad det sticker i läpparna. Eller så, men det gör inte mig någonting, för Isadoras färgdroppar är kanonbra. Så att det blir säkert kanon liksom. Highlighten, jag är chockad alltså. Basen överlag, alla basprodukter. Jag är lite chockad över båda pudrarna, känns super bra. Jag tror som sagt att skulle jag behöva gå ut nu 8 timmar till jobbet, då hade jag behövt ett annat puder för att sätta under ögonen, för att det verkligen ska hålla. Men det här är ju också ett finishing powder, inte ett setting powder. Misten eyeliner, wow. Hur man kan tycka illa om den här är bortom mitt. Så himla trevlig, wow, ni kommer tycka om den. Glöm inte bort att aktivera den ordentligt och förvara den upp och ner alltid. Läppprodukten, nu visar jag bara upp en, men ni såg ju alla. Wow, vad fin, jag ser jättemycket fram emot att testa de här mer. Som sagt, vill jag ha en sportvideo, lova att säga till i så fall. Ni vet att jag gärna vill det. Och sen Dolly, alltså. Den ser jättefin ut. Lite glans, inget överdrivet. Känns inte kladdig på något sätt, men den sticker lite. Men det är väl deras grej lite, tror jag också. Ögonen. My god. Älskar allting i alla fall. Så himla roligt att ha en video där man gillade allt man testade. Så, vilken av de här grejerna tyckte ni var roligast? Är det någonting speciellt som ni typ så här vill testa speciellt mycket? Lova att kommentera det här nere. Glöm inte bort att ge den här videon en tumme upp. Prenumerera när du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!